ska se om vi har banan klar. Vi har våra linjer klara. Vi har funktionärer på plats. Vi har ryttare som bara väntar på att kastas in i striden. Vi ska bara ha godkänt av våran banbyggare och banchef att allt är som det ska. Och då har vi fått klar signal, så då kör vi igång här med våran omhoppning i lagtävlingen. Vi säger till dig, Isabelle Carstensen, varsågod och rid. Avgång tid 29:52. Och vi är glada om ni försöker hålla